lätt, din jävla idiot. Är det du som har skrämt mig hela kvällen? Ja, men jag måste ju ge igen från den där skräckfilmen som du tvingade mig att se. Jag var fan mardrömmar varje natt. Ditt pucko, så du prankar mig för en sån jävla liten skitsak. När kom du ens hem? Jag var hemma hela tiden. Jag gömde mig i skrubben och sen så smög jag in på mitt rum. Alltså, du är så jävla enlagd, din lilla snorunge. Godnatt. Godnatt. Släcker du ljus? Förresten, var du som mixade med proppen? Mia? Yeah.